Hallå, då har vi kommit fram till den delen av straffrättsföreläsningen, lektionen som handlar om brottsbalkens indelning. Brottsbalken är ju då en av de här straffrättsliga lagarna som innehåller förutsättningar för ett brott, själva brotten och också påföljderna, straffen. Så brottsbalken innehåller oerhört mycket. Sen har jag sagt att det finns specialstrafflagar som innehåller bestämmelser om brott kopplade till en viss brottskategori, narkotikabrott och så vidare. Jag ska säga någonting då bara för att vi ska lära oss att navigera i den här lagen på ett snabbt och effektivt sätt. Den är indelad i tre avdelningar som ni kan se. Tyckte det stod fjärde. Usch, jag blev jätte alldeles kallsvettig där. Inte bestående av fyra. Nej, tre. Första avdelningen jobbade vi med lite inledningsvis här när vi tittade på om brottsbegreppet, om brottspåföljder och lite sådana allmänna förutsättningar för den här lagen. Andra kapitlet om tillämplighet av svensk lag, vilka situationer den här lagen ska vara aktuell och så. Så att första avdelningen innehåller lite sån information som vi behöver veta för att förstå när den här lagen ska gälla och i stort vad är straffrätten. Andra avdelningen innehåller till största del den så kallade brottskatalogen. Och då delar vi in brottskatalogen i tre delar brukar man säga. Vi har brott mot person. Och nu ska jag se här om jag har koll på det här. Men tredje kapitlet till och med sjunde kapitlet brukar jag i alla fall säga tillhör den brottskategorin brott mot person. Och det kan vi lite se när vi tittar på liksom vad de heter. Brott mot liv och hälsa känns kanske som brott mot, riktad mot en viss person. Ärekränkning, sexualbrott, brott mot familj och så vidare. Nästa kategori heter förmögenhetsbrott. Och då har det att göra med något förmögenhetsrättsligt. Alltså någonting som har ett värde, ett ekonomiskt värde. Och då börjar vi på åttonde kapitlet om stöld, rån och andra tillgreppsbrott. Då är inte brottet längre riktat emot en viss person. Visserligen så är det ju en viss person som blir ett brottsoffer oftast. Men det själva tillgreppet, eller det som man har liksom, själva brottsobjektet kanske det heter, det vet jag inte. Men är ju en sak eller pengar, sak som har ett värde eller rena pengar eller någon form av bedrägeribrott och så vidare. Så då har vi åttonde kapitlet till och med tolfte kapitlet skulle jag säga. Skadegörelsebrott blir då ett brott riktat mot en egendom som har ett ekonomiskt värde oftast. Den sista kategorin i brottskatalogen har vi då från 13 till och med 22. Handlar om brott mot allmänhet och stat. De är inte riktade mot någon viss person. De är inte heller riktade mot viss egendom. Utan de är riktade mot allmänheten och staten. Skapar en fara för allmänheten. Fara för staten på något sätt. Vi kan ta som ett exempel här. Om allmänfarliga brott. Där har vi... Det är mordbrand. Alltså att om man anlägger en brand och sen så, det är ingen som dör, det måste inte vara någon som dör i den, men det skapar stor fara för förstörelse av egendom eller människors liv. Bara den faran för att det här ska sprida sig och skapa, alltså på något sätt påverka människors liv eller egendom, det gör att den är allmänfarlig. Alltså en fara för allmänheten. Och då har vi alltså är det som kallas brott mot allmänhet och stat. Andra sådana här brott kan man tänka sig mened. Alltså om man ljuger som vittne. Man kallas som vittne i en rättegång, ett brottsmål. Och så ljuger man. Eller man berättar inte hela sanningen. Då har man begått brottet mened. Och då har man sagt att det här är ett allmänfarligt brott. För att då slutar vi tro på vittnen. Och slutar vi tro på vittnen så faller värdet av vittnen som en... som ett bevis i ett brottmål. Så det tycker man inte. Sen har vi mot stat, vi har landsförräderi och så vidare. Så det var brottskatalogen. Sen har vi två avslutande kapitel här i den andra avdelningen. Det
23 kapitlet handlar om i vilka situationer man kan vara anses ha begått ett brott trots att man bara har försökt begå brottet eller förberett det eller stämpling att man har försökt få någon annan att begå det här brottet som man vill. Eller om man har medverkat till att någon annan har begått brottet. Under vilka förutsättningar och för vilka brott kan man straffas på de här olika nivåerna? Det ska jag prata lite grann om i den här lektionsserien också. Och det 24 kapitlet om allmänna grunder för ansvarsfrihet. Här har vi till exempel nödvärn och nödrätt. Saker som gör att man, trots att man har begått en gärning som annars vore straffbar, det vill säga ett brott, så ska man ändå undgå straff. Tredje avdelningen kommer vi inte jobba så mycket med den här kursen, men jag jobbar jättemycket med den då i min kurs i kriminologi. Om man vill fördjupa sig i det här med straffrättsliga påföljder så kan man göra det. För det här handlar mycket om de straffrättsliga påföljderna. Man kan lära sig mer om böter, fängelse, villkorlig dom och så vidare. Man kan lära sig mer om vård för unga, man kan lära sig mer om valet av påföljd, vilka situationer ska man välja det ena eller det andra och så vidare. Ja, det var en kort bara sådär om brottsbalken. Gå gärna in och kolla, scrolla, titta, läs, det är så man lär sig och upplever en lag. Bra.